Information om arbetslivet. Kan du alla begrepp? Lön. Lön är pengarna du får när du jobbar. Månadslönen betalas ut en gång i månaden, oftast runt den 25. Semester. När du arbetar har du rätt till semester. Det står i ditt kontrakt hur många dagars semester du har per år. Semestern är minst 5 veckor per år. Rast. Du får jobba högst 5 timmar utan rast. Rasten räknas inte som din arbetstid. Anställningsavtal. När du blir anställd skriver du under ett avtal, ett kontrakt. I kontraktet står det vad du och arbetsgivaren har kommit överens om, gällande bland annat lön och arbetstider. Arbetsgivare. Arbetsgivaren är den som betalar dig för att du ska jobba. Arbetstagare. Arbetstagaren är den som jobbar. Arbetstid. I ditt kontrakt står det om du arbetar heltid eller deltid och hur många timmar per dag eller vecka du arbetar. Heltid är oftast 40 timmar i veckan. Arbetstidslagen. I lagen står det att du måste ha 11 timmars vila mellan 2 arbetspass. Du ska också ha minst 36 timmars sammanhängande vila under en vecka. Övertid. Övertid är när chefen säger till dig att jobba fler timmar än ni har bestämt. Hur stor ersättning du ska få står i ditt kollektivavtal. Kollektivavtal. Detta är ett avtal för alla som jobbar inom samma bransch. I avtalet har fack och arbetsgivare kommit överens om till exempel löner och villkor på jobbet. Fackförbundet. Facket är en förening för arbetstagare inom samma bransch. Facket kan hjälpa dig om du får problem på arbetsplatsen. A-kassa. Om du betalar pengar till a-kassan varje månad när du jobbar kan du få ersättning från a-kassan när du blir arbetslös. Försäkring. Om din arbetsplats har kollektivavtal är du försäkrad om du till exempel skadar dig på arbetsplatsen eller om du råkar ta sönder något. Jobba svart. Om du jobbar svart betalar varken du eller din arbetsgivare skatt och du har inte rätt till semester, försäkring på jobbet eller pension när du är 65 år. Pension. Arbetsgivaren betalar in pengar för dig till staten så att du kan få pension när du blir pensionär. Arbetsmiljö. Arbetsmiljön är allt som påverkar dig på jobbet, till exempel kollegor, ljud, ljus och möbler. Om det är problem med arbetsmiljön kan du kontakta ditt skyddsombud. Diskrimineringslagen. Enligt lagen får ingen kränkas på jobbet.
Det betyder att ingen får diskrimineras på grund av kön, ålder, etnicitet, sexuell identitet eller funktionsvariation. MBL. Medbestämmandelagen säger att de anställda har rätt att få information om sitt arbete och vara med och påverka hur det egna arbetet ska göras. Tystnadsplikt. När du arbetar får du inte berätta för dina vänner eller din familj om känslig information som du får på jobbet. Vikariat. Om du arbetar istället för en person som är ledig är du vikarie. Tillsvidareanställning. Detta är en fast anställning som bara tar slut om du blir uppsagd. Provanställning. De flesta arbetsgivare brukar ge 6 månaders provanställning för att se om de trivs med dig och om du trivs med dem. Sen blir det en fast anställning. Visstidsanställning. Denna anställning är bara över en viss tid, så i kontraktet står ett datum när anställningen slutar. OB-tillägg. Om du arbetar på kvällar och helger kan du få tillägg för obekväm arbetstid. Hur mycket mer pengar du får står i ditt kollektivavtal. Vab. När du är hemma för vård av barn betalar inte din arbetsgivare lönen. Du får ansöka om tillfällig föräldrapenning hos Försäkringskassan. Föräldraledig. När du vill vara hemma med ditt barn ansöker du om föräldraledighet hos chefen minst 2 månader i förväg. Under ledigheten får du ungefär 80% av lönen som betalas av Försäkringskassan. Uppsägningstid. Om du vill sluta på ditt jobb finns det regler. Ofta måste du säga till 1 månad eller mer i förväg så att chefen kan hitta ny personal. LAS. Lagen om anställningsskydd används till exempel vid uppsägningar. Om företaget måste säga upp personal blir den som anställdes sist uppsagd först. Referensperson. När du söker jobb kan du lämna en referens. Det är en person som känner dig och kan berätta hur du är som person. Ju fler referenser du har, desto bättre är det om du behöver söka nytt jobb.